1996, alltså 6 år innan man gjorde det till en internationell minnesdag, bestämde man i Sverige att ha det som en minnesdag. Så Sverige var på förkant. Här i Folkets husförening i Ronnesbyn tycker vi det är oerhört viktigt att markera dagen. Och det har vi gjort några år i rad. Och det kommer vi att fortsätta med. Även framöver. I samband med minnesdagen i år, då har vi den här utställningen som hänger här nu. Den har hängt en vecka och den kommer att hänga en vecka till. Fram till den 3 februari. Vi har även besök av dig idag, Beatrice. Du var här även i fjol och det är vi väldigt glada för. Alla som har deltagit i det måste fråga sig varför de har deltagit. Och alla de som inte har gjort någonting emot det måste ju fråga sig varför de inte ställde upp. Och att varenda händelse i världen egentligen har den digniteten. Problemet är bara, du vet aldrig vilken dignitet en händelse har innan du har satt ihop prickarna i din röda tråd. Du förstår alltid bara i efterhand hur enormt monumentalt någonting är som har hänt. Och det förklarar ju också naturligtvis alltså varför jag har mitt politiska engagemang. Precis därför, eftersom jag vill alltid komma ihåg att allting jag säger och gör idag kommer att ha en konsekvens imorgon. Och att det också är min roll, även om det är väldigt smärtsamt, eftersom att tala om förintelsens dag är inte det roligaste man kan göra, särskilt när man är född i Tyskland. Men att det är min uppgift att komma med de händelser i min historia och mina tankar om hur allting hänger ihop för att påminna folk om den stora bilden. Och att delta är att delta, fast att inte delta, det är också att delta. Det som allting som jag inte har gjort kommer också att ha konsekvenser imorgon. Och att vara redo att ta på sig det ansvaret, det är inte det roligaste som finns, men jag tror att det är det viktigaste som finns. Men då kom ju kriget, och ni som har läst historia i skolan, ni vet ju hur det gick. Det fanns många miljoner tyskar och fransmän som dog. Och så småningom, eller ganska snabbt då, blev det ju faktiskt ett internationellt krig och amerikanerna kom in. Efter det kriget var det så att tyskarna fick ju betala väldigt hårt för att ha skapat det kriget. Och det kan man ju tycka är befogat. Absolut. Problemet var bara att Tyskland kom ju aldrig på benen igen. Alltså hela landet var förstört. Det fanns fortfarande lika mycket hat. Och så småningom kokades det ju ihop till, till Hitler som kom och ville ha lösningen. Han hade ju då tyckt att om man bara lät honom bestämma, den där starka ledaren som förklarar för dig hur världen ser ut, som har sin egen röd tråd som man kan förklara för er. Och om vi bara låter honom sköta det här, då kommer vi att ha jobb, vi kommer att ha välstånd, vi kommer att ha utveckling. Och vi kommer att vara starka igen, vi kommer att vara en stark nationalstat som baserar på vår kulturella integritet, på vårt språk, på vårt sätt att vara. Och innan jag går vidare med den röda tråden, då tycker jag att ni ska komma ihåg det jag sa just nu när ni tittar på TV nästa gång och ni hör vissa politiker uttala sig om vad det är som får Sverige att hänga ihop. Den kulturella integriteten, de som passar och de som inte passar. Och att världen har blivit fattig, att vi inte har någonting att äta, att det är hög arbetslöshet och att hela landet har kollapsat. Och det finns någon som har ansvaret. Och om vi tar itu med dem som har ansvaret för att världen har kollapsat, då kommer vi att kunna fixa världen igen. Och Hitler hittade ju det där svaret. Men sen är det så att det finns faktiskt en film, en sån Hollywood-baserad eller brittisk amerikansk film som heter Förnekelsen, Denial. Om en amerikansk professor, Deborah Lipstadt, som blir utmanad av en som heter David Irving, som är holocaustförnekare, och som utmanar hon henne vid en brittisk domstol. Det har man gjort en film omkring från 2016. Den visar vi imorgon klockan 17 tillsammans med 10 andra biografer i Sverige. Det är gratis inträde.
Det är bara att komma och se filmen klockan 5 imorgon eftermiddag. Fram till 18.50, där slutar filmen. Och 18.50, då är det de här 11 biograferna som finns med i det här arrangemanget. Och det är i Norrbotten är det Luleå och Gunnarsbyn. Och annars är det Stockholm och Uppsala och Lund och Malmö och Visby och Falun. Det är bara stora orter. Vi är absolut den minsta orten som är med. De här 11 biografer, 18.50, när filmen om Deborah Lipstedt är över, då kopplar vi oss upp till Deborah Lipstedt. Den riktiga Deborah Lipstedt, professor Deborah Lipstedt. Och sen finns det en dator i varje biograf. Och så sitter vi här och ställer frågor till henne. Och hon sitter och svarar på dem på storbild. De frågor som kommer in. Gunnarsbyn. Now, a while after the movie was made, how do you think the movie represents the actual real trial? Oh, what a good question. I think by and large, it's very accurate. There are some, you know, liberties that movie makers take. As I said, I didn't run outside. My relationship with Anthony Julius was not as fraught with tension as the movie would project. We were very good friends throughout. We've remained for 20 years very close friends. But I think in essence, David Hare, the screenplay writer, the very acclaimed and talented screenplay writer, got it right.